Då är du varmt välkommen till gudstjänst med oss här på Livets Ord. Som du ser har vi dukat upp nattvardsbordet här. Vi ska fira Herrens nattvard tillsammans. Men där du är just nu, bara öppna ditt hjärta. Gud är så mån om dig. Han har längtat efter den här stunden. Att få komma och beröra dig och möta ditt hjärta. Så låt oss öppna våra hjärtan och bara gå till mötes det som Gud har för oss den här stunden. Herre, vi tackar och vi prisar dig. Ja, vi tackar dig för den nåden du ger oss. Att vi får komma inför ditt ansikte. Att vi får vara i din närvaro. Herre, nu öppnar vi våra hjärtan. Kom och tala till oss den här stunden. Möt oss, Herre, i lovsången, i bönen, i nattvarden och i ordet, Herre. Tala till våra hjärtan. Vi ber dig om det. Vi lägger den här stunden i dina händer. I Jesu Kristi namn. Amen. Så låt oss nu tillbe Gud från våra hjärtan. Sjunger Jesus, ingen är som du. Jesus, mitt ibland oss nu. Helig, helig, helig är
till Gud i evighet. Helig, helig är du Gud. Ära, ära till Gud i evighet. Vi upphöjer ditt namn, vi ger dig ära. Vi upphöjer ditt namn, vi ger dig ära. Herre, vi tackar dig och vi lovar dig. Vi tackar att vi får ge all ära till dig. Och vi får ge vårt hjärtas lovsång till dig. Du är värd vår, all vår ära. Vi älskar dig Jesus. Från djupet av våra hjärtan så älskar vi dig. Jag tackar för att du kommer och tronar på våra lovsånger. Tack Jesus. Halleluja. Vilken förmån det är att få tillbe Gud, att få ge våra hjärtan i lovsång på det här sättet.
Nu ska du också få möjlighet att ge in i den här förmiddagens kollekt. Och du ska få höra en hälsning ifrån Ville Männister nu. Hello dear friends, I hope you are well. It's time to take up missions offering. And I'm right now in Tajikistan in Central Asia. I've been traveling here, visiting our local Word of Life churches, seeing how they are doing, and I'm so happy to say that they are doing fine. They are active and the churches are open after all the lockdowns, and it's so good to see how the churches are actually growing. One of the local churches expanded into 3 new locations now last year. We were able to help them as well. We were part of helping them to support food for the poorest of the poorest families. I met some of these families in the church and they explained how they had nothing, they had no food until someone came from the local church, came in with the food package and helped them, showing the love of God in a very practical way. And I'm so happy that many of these families that we were able to help, they are now part of the church, actively involved, and the church numbers have been growing. Also last year, one of the local churches were able to run a Bible school, training their people. And that is something that we would like to help them with next year as well. Help them to run a Bible school again. Also before the pandemic, they were sending regularly people to Afghanistan from here. You know, it's a similar culture, they look the same, they speak similar language, and it's very easy for Tajiks to go to Afghanistan and be with the people there. And this is something we would like to continue now as well. Now the traveling restrictions are finished and it's easier for people to travel. So we would like to continue to help these local churches to send teams, send people from Tajikistan to Afghanistan in a very active way. And I would like to invite you to be part of this, sending people to Afghanistan and running a Bible school here in Tajikistan. Let's be a blessing. Let's help these local churches the best way we can. Let's pray for them and let's support them right now. So could you consider of being part of this, part of helping this beautiful Central Asian nation here right now? In the screen you can see the way you can give. You can Swiss or go to our homepage and give and follow the instructions and give through that. So let's be a blessing for this wonderful nation. Hallelujah. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for the calling we have for Central Asia, for Afghanistan and for Tajikistan. Lord, we thank you for the churches that you have raised up during the years, Lord. And we just bless them and we ask you to come and support them so that they are able to fulfill the calling and the task you have placed over their lives in Jesus' name. So thank you so much as we are giving. Tack Ville för den hälsningen. Nu har du alltså möjlighet att ge. Och du kan ge på olika sätt. Du kan ge via Swish och då använder du numret 916 60, alltså 916 60, eller så går du in på vår hemsida livetsord.se och där kan du bara följa instruktionerna så kan du ge din gåva där. Gud välsigne dig för din gåva. Låt oss fortsätta nu att tillbe Gud från våra hjärtan. Och så ska vi gå in i ordet sen. Låt oss sjunga vilken vän jag fann tillsammans. Vilken vän jag fann närmre än en broder. Du har rört vid mig likt ingen här.
dyrbar skatt. Vilken dyrbar skatt. I hoppet jag nu äger, låt det aldrig ske, låt det aldrig ske, att vi går skilda vägar. Åh, Jesus, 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 vem för Jesus, han är vår vän för evigt. Han är så nära dig. Var du än är någonstans just nu så är Jesus där tillsammans med dig. Och vi ska göra så nu att vi tillsammans ska bekänna våran kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Amen. Idag så vill jag tala till dig om tre stycken ord. Nämligen frid, närhet och hängivenhet. Och vi ska spegla oss i några av Petrus veckor i hans liv utifrån Johannes evangeliets kapitel 20 och 21. Och det Gud sa och gjorde i Petrus liv under de veckorna, jag tror jag precis är vad han vill tala, vad han vill göra i ditt och mitt hjärta den här dagen. Det blev ju inte riktigt som Petrus hade tänkt. Jesus var ju den som Petrus hade förväntan och många lärjungar som han, att ja, men det var ju Jesus som kom som Messias som skulle rädda dem nu från den ockupationsmakten som var då romarna. Och istället så dör Jesus på ett kors. Och innan dess har dessutom Petrus förnekat Jesus. Trots att han hade lovat inför alla andra lärjungar att spelar ingen roll vad andra gör, jag kommer aldrig att svika dig, Jesus. Och det här senaste året blev inte riktigt vad vi hade tänkt. Jag vet inte vad du hade för planer, men Gud vet. Gud vet hur ditt senaste år har varit. Kanske har det varit helt okej efter omständigheterna. Eller kanske det här har varit det tuffaste året någonsin i ditt liv. Vad är det du bär i ditt hjärta? Ja, för Petrus så var det många olika känslor som han bar. Många tankar. Det fanns en förvirring,
En rädsla för framtiden. Skam över att ha förnekat sin mästare. Och mitt i den situationen så kliver Jesus rakt in i Petrus liv. Efter sin uppståndelse, det är egentligen samma kväll som han uppstår, så kan vi läsa utifrån Johannes evangeliet kapitel 20. Du får gärna gå med mig dit till Johannes evangeliet kapitel 20, så ska vi läsa till att börja med två versar därifrån. Det här är så på uppståndelsedagen, den första i veckodagen, den som vi använder som söndag när vi firar våran mästare och herre varje söndag. Och den kvällen, då står det så här i vers 19 i Johannes evangeliets kapitel 20. På kvällen samma dag, den första veckodagen, var lärjungarna samlade bakom låsta dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sa: frid vare med er. När han hade sagt detta visade han dem sina händer och sin sida. Och lärjungarna blev glada när de såg Herren. Och Jesus sa än en gång till dem: frid vare med er. Samma sak som han sa till Petrus den där kvällen, mitt i hans förvirring och rädsla, det säger han till dig och mig idag: frid vare med dig. Och vad grundar sig den friden på då? Vilken grund är det vi har för den friden? Vad innebär det att Jesus säger: frid vare med dig? Ja, vi läste där att han visar sina händer och sin sida. Friden grundar sig i vad Jesus har gjort på korset. De ser hålen i hans händer efter spikarna. Det vittnar om den kärlek som Gud har till dig och mig. Kanske har det här året just varit ett år av mörker. Kanske lever du fortfarande i en skugga av pandemin. Men mitt i det du går igenom så finns det en frid. En frid som övergår allt förstånd, som vill bära dig. Tack vare det Jesus har gjort på korset så är dödens udd bruten. Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Det finns en annan, en större verklighet än den verkligheten du och jag har här på jorden. Och det är den himmelska verkligheten. Och där finns det en seger och en frid som du och jag kan få ta emot. Att leva i frid, handlar det om att alla omständigheter blir perfekta? Nej. Men mitt i de svåra situationerna, mitt i det du går igenom, så finns det en hand som bär dig igenom och som gör att du kan leva en tillit till Gud, att det blir så som han har sagt till dig och mig. Jeremia 29, vers 11. Lyssna på de här orden. Jag vet vilka tankar jag har för er, säger Herren. Nämligen fridens tankar och inte ofärdens. För att ge er en framtid och ett hopp. Och den här kvällen så börjar en process i Petrus hjärta. Allt blir inte bra på en gång. Men ett hopp tänds i hans hjärta. För om vi går vidare och läser här i Johannes evangeliets beskrivning, så kan vi läsa att 8 dagar senare så är de samlade igen. Fortfarande bakom låsta dörrar. Uppenbarligen finns det fortfarande en rädsla hos lärjungarna. Men igen så står Jesus mitt ibland dem. Och i vers 26 så säger han återigen: frid vare med er. Rädslan börjar avväpnas och Petrus förbereds för nästa steg. Om vi sedan läser vidare i Johannes kapitel 21, så ser vi att Petrus åker ut och fiskar tillsammans med 6 stycken andra lärjungar. De fiskar hela natten men de får ingenting. Och där på morgonkvisten så är det någon som står på stranden och säger: lägg ut näten på andra sidan. På höger sida om båten.
Och så gör de det. Och plötsligt så är det ett myller av fisk. De får så mycket fisk att de knappt kan ta in det. Och Johannes vänder sig till Petrus och säger, det är Jesus. Och där någonstans så är det någonting som släpper hos Petrus. Nu kan han inte hålla sig länge. Är det Jesus som står där på stranden, då måste han bara hoppa i. Han har sån längtan efter att få möta Jesus igen. För Petrus hade varit nära Jesus. Men det står att efter Getsemane så följer Petrus på avstånd. Och det är här vi har problemet. För i närheten finns värmen. Men i distansen, då skapas den där kylan. Hårdheten, saker och ting läggs på hjärtat. Petrus behöver komma nära Jesus igen. Och Petrus drar in de där näten sen. Och Jesus ber dem att få fisk. Och så ger han dem mat. Och så säger han till dem, kom och ät. Samma sak säger Jesus till dig. Kom nära mig. Han dukar ett bord för dig och mig och säger, kom och ät. Kanske har det varit utmanande för dig på sista tiden att komma nära Jesus. Kanske finns det saker som du har samlat på dig under det här senaste året. Som har lagt sig som en tung börda. Eller har lagt sig som ett liksom blött täcke eller en hårdhet som har kommit över ditt hjärta. Vi hade bibelskolavslutning här alldeles i slutet av terminen. Och då var vi samlade här inne i kyrksalen. Och vi stod där i lovsången. Och där i lovsången så var det bara något som brast för mig i mitt hjärta. Jag bara insåg att den här speciella pandemiåret, när vi inte har kunnat samlas på samma sätt och tillbett och lovsjungit tillsammans i kyrkan, så har man på något sätt bara stålsatt sig att amen, vi klarar det här, det går bra, vi tar oss igenom. Men så märker man att det samtidigt har gjort att det har kommit som en hårdhet i hjärtat. Men där och då så bara kom Herren och bara mötte mig. Och jag fick bara böja mina knän där och jag fick låta Gud betjäna och lyfta bort den där hårdheten. Kanske är det precis vad du behöver just nu. Du har kanske också stålsatt dig i ditt hjärta. Men just där du är just nu så möter Herren ditt hjärta. Han sänder sitt ord och då blir det där som är fruset, det smälter. Så att våra hjärtan får bli mjuka. Så att vi återigen kan komma nära Jesus. Jakobs brev kapitel 4 och vers 8 säger så här. Närma er Gud, så ska han närma sig er. Rena era händer, ni syndare. Och rena era hjärtan, ni splittrade. Det börjar med att närma er Gud. Och ofta är det just där, när vi tar ett steg lite närmare, ja, men då upptäcker vi också synd som vi går och bär på. Vet du vad, idag vill Jesus bara rena dig. Du kan bara lägga det där i Jesu händer. Du kan bara lämna den där synden till honom. Han renar dig. Kanske är du splittrad i ditt sinne och i ditt hjärta. Endast hos Gud kan du bli hel igen. Och där är det just detta. Det är närheten som är nyckeln. Och vi vet ju hur underbart det är att vara i Guds famn. Om du har smakat Herrens godhet så vet du hur gott det smakar. Men ändå så kan det bli en sån kamp i våra hjärtan att dra oss nära honom. Vi kanske skäms för saker vi har gjort och vi tänker, nej, jag kan inte komma till Gud med det här. Men vet du vad? Gud räds aldrig din smuts. Utan han är redo att tvätta dig. Han är redo att upprätta dig, hela dig. Möta ditt hjärta. Så var inte på avstånd, min vän. Kom nära. Och där är det så underbart att vi har fått den helige ande som är våran hjälpare. Han kommer vår svaghet till hjälp. Och jag kommer ihåg en speciell situation. Jag hade precis tackat ja till att kliva in som ungdomspastor. Och jag var iväg på en resa till Moskva. Hälsade på våran systerförsamling i Moskva, Livets Ord i Moskva. Jag var där och jag pluggade teologi och jag skulle gå en kurs där. Vi bodde i ett hem där
Och där när jag la mig den kvällen så var det som att bara tankarna började gå och snurra. Hjälp! Vad är det för uppdrag jag har tackat ja till? Ska jag vara ansvarig för alla dessa dyrbara ungdomar? Och det bara gick runt. Jag kunde inte somna där. Utan tankarna bara malde på. Du känner säkert igen det. Ibland när man inte kan somna utan bara tankarna snurrar runt. Och liksom man kommer ingen vart utan det går bara i sina samma spår. Men så till slut så fick jag ur mig. Bara viskade de där förlösande orden. Gud, hjälp mig. Och på en gång när jag sa det, då var det som att en sån där tom tank helt plötsligt började fyllas på. Och jag bara kände i mitt inre hur trons ande växte. Och jag bara insåg att, men vänta nu lite här, det är inte jag som ska göra det här. Det är ju Gud som ska göra detta. Jag får vara ett redskap. Och så där är det när vi bara öppnar vårt hjärta när vi säger helig ande, hjälp mig. Då kommer han vår svaghet till hjälp. Vad än det är som snurrar i ditt sinne. Och vad än det är som kan vara där i dina tankar som gör dig splittrad. Just nu så bara talar Herren sin frid. Och han säger kom nära mig. Så ska jag hjälpa dig. Så ska jag lyfta dig. Så kommer jag med min frid till dig. Och för Petrus, på den där stranden vid Galileiska sjön. I den återfunna närheten till Jesus. Det är där som Jesus kan upprätta Petrus. Det står så här i kapitel 21 och vers 15-17 i Johannes evangeliet. När de hade ätit så sa Jesus till Simon Petrus. Simon, Johannes son, älskar du mig mer än de andra? Han svarade, ja herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, för mina lamm på bete. För andra gången frågade han, Simon Petrus, Johannes son, älskar du mig? Han svarade, ja herre, du vet att jag har dig kär. Jesus sa till honom, var en herde för mina får. Och för tredje gången frågade han, Simon, Johannes son, har du mig kär? Och Petrus blev bedrövad när Jesus för tredje gången frågade, har du mig kär? Och han svarade, herre, du vet allt. Du vet att jag har dig kär. Och Jesus sa, för mina får på bete. Petrus hade förnekat Jesus tre gånger. Och tre gånger så frågar han Petrus, älskar du mig eller har du mig kär? Jesus stannar inte upp efter två gånger. Att ja, nu börjar det bli lite känsligt här. Utan han är ute efter att hela Petrus fullständigt. Han är inte intresserad av delar av ditt och mitt hjärta. Utan han vill ha hela ditt och mitt hjärta. Han är den enda som kan göra ditt och mitt hjärta helt. Och efter de två tidigare mötena med Jesus i Jerusalem, där processen hade startat i Petrus hjärta, så är det först nu han kan vara helt brutalt ärlig inför Jesus. Herre, du vet allt. Och det är den punkten som Gud vill föra dig och mig också den här stunden. När vi öppnar våra hjärtan helt och fullt för Jesus. Jesus knackar på ditt hjärta och ställer samma fråga till dig. Älskar du mig? För det är kärleken till Jesus, det är den som är avgörande. Ordspråksboken 4:23 säger, framför allt som ska bevaras, bevara ditt hjärta, för därifrån utgår livet. I ditt innersta, det är där drivkraften finns, som ger liv till hela din varelse. Och när du möter Jesus på nytt, när du ger ditt hjärta till honom, då väcks nytt liv till hela dig. Och det är precis det som Jesus också adresserar här i Petrus liv. Om du älskar mig, ja men då finns sedan kraften att också älska människor omkring dig. Att älska fåren, att ta hand om lammen, att vara en herde.
När du är i Jesu närhet och helar och upprättar han dig. Så att du sedan i den heliga andes kraft kan vara den där kanalen för Guds kärlek till andra människor. Och det leder oss in i den tredje och den sista punkten. Som handlar om hängivenhet. Ge ditt hjärtas hängivenhet på nytt. Kanske har den här pandemin på sätt och vis försoffat dig. I takt med olika restriktioner som har kommit, som har begränsat dig fysiskt. Så har också risken varit att ditt hjärta på olika sätt har begränsats. Jag tänker på apostlagärningarna, hur Paulus och Silas, de fick verkligen restriktioner. Paulus och Silas, de sattes i det innersta i fängelsehålan. Och vad är det de gör där? I den lockdown där de är, kommer ingen vart. Säkert var inte känslorna på topp. Jag tror inte de mådde kanon efter att ha blivit hårt piskade och satts i en mörk, kall, fuktig fängelsehåla. Men vad är det de gör där? Jo, de börjar tillbe Gud. De börjar ge sin hängivenhet till honom. Och när nu restriktionerna börjar att hävas, glöm inte vilken frihet som är den allra viktigaste. Det är hjärtats frihet. Att vi vågar hänge oss till Herren. Vad är egentligen då hängivenhet? Jag tänker en sorts hängivenhet som märks väldigt tydligt i dessa fotbolls-EMs-tider. Det är ju alla dessa supportrar på läktarna. Där kan vi tala om hängivenhet. Det är det, när man ser då läktarbilder och då ser man hur de viftar med sina flaggor. De står upp, de hejar, de ropar, de skriker. De är passionerade, de är hängivna. Och kan de vara hängivna över att en liten boll flyger in i ett nät, då kan vi sannoliken vara hängivna över vår Herre och Frälsare Jesus Kristus. Och Gud vill ta dig och mig tillbaka till den där hjärtats passion. Tillbaka till den där hängivenheten till honom. En hängivenhet som handlar om våra hjärtan. Att de inte får hålla någonting tillbaka, utan istället med frimodighet tillbe Gud. Och vad händer då när vi hänger oss? Ja, vi såg ju vad som hände för Paulus och Silas. Det var då Guds kraft kom. Det var då de sattes fria. Bojorna föll av. Andra krönikeboken kapitel 16 och vers 9 säger så här. För Herrens ögon sveper över hela jorden för att stärka dem som i sina hjärtan ger sig hän åt honom. Som sagt, hängivenhet handlar inte om att känslorna, det börjar inte där, att känslorna behöver vara på topp. Utan det handlar om när du och jag kliver nära Jesus. När han får förlåta, hela och upprätta oss. Och vi sedan i tro ger hjärtats gensvar och hängivet tillber och ärar honom. Då kan hans härlighet komma och möta dig och mig. Då kommer den där kraften som sätter oss fria. Och då gör han oss också, då ger han oss kraft att vara det där vittnet om honom. Paulus och Silas, de fick vara vittne för fångvaktaren och hela hans familj som kom till tro den där natten. Varför då? Jo, därför att de hade hängett sig till Jesus. Det finns en kraft. Den här sommaren så kan du få vara ett vittne om Jesus. Din hängivenhet, den kommer smitta av sig runt omkring dig. Så kom nära. Hänge dig på nytt. Och jag skulle vilja avsluta med ett bibelställe som jag tycker sammanfattar också den här predikan väldigt väl. Det är från Höga visan kapitel 2 och vers 10-12. Lyssna på de här orden. Min vän börjar tala. Han säger till mig. Res dig min älskade, min sköna, och kom. Det är så Jesus ser på dig. Som sin älskade son eller dotter. Och det är precis det han säger till dig. Kom,
Res dig upp och kom. Kom nära mig. Kom nära mitt hjärta. Och så står det så här. Se, vintern är över. Regntiden slut och förbi. Blommorna visar sig på marken. Sångens tid har kommit. Och turturduvans röst hörs i vårt land. Detta är en tid som Gud har för oss nu. Det är en sångens tid. Det är en tid att hänge oss till Jesus. Låt ingenting hålla dig tillbaka. Även om det är en kamp, så är min bön att vad den är som försöker hålla dig tillbaka, om det är rädsla, om det är förvirring, om det är skam, så ska inte det få vara starkare än Guds kärlekskraft som sträcker sig ut till dig just nu. Som längtar efter den där närheten för att förlösa den där hängivenheten på nytt i ditt hjärta. Just nu så kallar Gud dig nära, nära sig. Och han har dukat ett bord för dig. Som talar om allt vad han har gjort för dig. Han har inte hållit någonting tillbaka. Om vi ska tala om hängivenhet, så se på Jesus. Den hängivenheten som tog honom ända till korset. Varför då? Jo, därför att han älskar dig och mig så oerhört mycket. Vilken situation du än står i, så finns det ingenting som han kommer hålla tillbaka från att ge dig det du behöver. Det enda han behöver, det är ditt gensvar. Det är att du säger, ja Herre, jag kommer. Jag kommer till dig. Och vi ska fira Herrens nattvard just nu. Och där du är, bara släpp in Guds röst i ditt hjärta. Petrus sa, Herre, du vet allt. Vad är det du behöver ge till Jesus just nu? Låt oss stilla våra hjärtan, så ska vi strax få bekänna tillsammans. Finns det någonting som den helige ande har pekat på i ditt liv? Kan vi bara lyfta det till Herren nu? Låt oss nu bekänna tillsammans. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag ofta har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte alltid älskat dig över allting, inte min nästa så som mig själv. Nu ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Tänk på mig i barmhärtighet och förlåt mig för Jesu Kristi skull vad jag har brutit. Och då säger Guds ord så här. Löftet till dig och mig är att om vi bekänner våra synder, så är han trofast och rättfärdig. Så att han förlåter oss våra synder och renar oss från all orättfärdighet. Och denna dina synders förlåtelse tillser jag dig nu i Jesu Kristi namn. Amen. Var fri från din synd. Så upplyft nu ditt hjärta till Gud. Ja, sannoliken är det tillbörligt, rätt och saligt att vi alltid och överallt tackar och lovar dig, allsmäktige Fader, helige Gud, genom Jesus Kristus, vår Herre. Han utgav sig för oss för att vi i honom skulle bli ett heligt folk, frälsta från mörkret till ditt underbara ljus. I honom har vi liv och övernog, och därför vill vi, med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran, prisa ditt heliga namn och jublande utbrista. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Helig, helig, helig är Herren Sebaot. Av din härlighet.
Nu är också ett bra tillfälle att ta fram gåvorna så att du är redo att ta emot dem alldeles strax. Låt oss nu be. Lovad vare du, himmelens och jordens Herre, att du förbarmat dig över oss människor och utgivit din enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berättat oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan, att han må hos oss tända en levande tro. Helga också genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete som vi bär fram inför dig. Vi tackar dig för att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Jag läser också instiftelseorden ur första Korintsebrevet kapitel 11. Den natt då Herren Jesus blev förrådd tog han ett bröd, tackade Gud, bröt det och sa: detta är min kropp som är utgiven för er. Gör detta till minne av mig. På samma sätt så tog han bägaren efter måltiden och sa: denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av den, gör det till minne av mig. Låt oss nu säga tillsammans: din död förkunnar vi, Herre, och din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer tillbaka i härlighet. Helige Fader, vi firar denna måltid till minne av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger du oss att äta och dricka in till den dag då han kommer tillbaka i härlighet. Och vi ber dig se till hans fullkomliga och eviga offer med vilket du har försonat världen med dig själv. Och låt oss alla genom den heliga ande förenas till en enda kropp och fullkomnas till ett levande offer i Kristus. Genom honom och med honom och i honom tillhör dig Gud Fader allsmäktig i den heliga andes enhet all ära och härlighet från evighet till evighet. Låt oss nu tillsammans be den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herrens frid vare med dig. Önska varandra nu Herrens frid. Guds rena lamm oskyldig på korset var slaktad, alltid befunnen tålig fastän du var föraktad, vår synd på dig du nedslagit. Giv oss din frid, o Jesus. Så där du är nu, bara öppna ditt hjärta och så talar jag ut gåvorna här och så kan du bara ta dem där du är. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet.
Kom och ta emot. Allt är nu redo. Kristi kropp för dig utgjutet. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Kristi kropp för dig utgiven. Kristi blod för dig utgjutet. Tack Jesus. Kristi kropp för mig utgjutet. Kristi blod för mig utgjutet. Tack Jesus. Ni har tagit emot Herren Jesu Kristi kropp och blod. Han bevarar er till evigt liv. Låt oss tacka Herren. Ja, vi tackar dig, käre himmelske Fader, för nåden du ger oss genom din heliga nattvard, det nya förbundets gåva. Hjälp oss att leva värdigt din heliga kallelse så att vi en dag får möta dig i ditt rike. Amen. Där du är, om du har möjlighet, får du gärna ställa dig upp och ta emot Herrens välsignelse. Herrens välsignelse rakt in i ditt liv, där du är. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig sin frid i Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Amen. Då kan du gå i frid. All välsignelse. Tack att du har varit med den här stunden.